Hejdå. Let's go. Tackar, tackar. Ha det bra. Aj, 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 aj. We have arrived. Inte till Dubai ändå, men snart, King, snart. Jag har ju egentligen sån här fast track, så jag kan gå igenom security snabbt som fan. Men jag brukar skita i den. Jag går bland alla andra här ändå. Right, Olof, så det som händer just nu är att jag sitter i loungen. Det är en VIP-lounge. Här får man käk, med vad, frukost, dricka, allt möjligt, det är helt buffé. Som det sagt vill jag bara säga välkommen till din video. Sjukt kul att du har klickat in. Den här videon har jag varit taggad på att göra hur länge som helst. Alltså det är nog, idén slog mig för typ 2-3 år sedan. Och jag ville ta calorie challenge till typ the next level liksom. Hur kan man göra det ännu fetare? Ska jag börja kolla runt lite flyg? Vilken flygresa som är typ bäst? Alltså tidsmässigt där skulle typ kunna tänka mig klarare. Jag tänker runt 5, 6, 7 timmar skulle vara det mest optimala. Då hittade jag Dubai. Så flygresan till Dubai är 6 timmar och 30 minuter. Vilket låter ganska rimligt att få i sig 10 000 kalorier på det. Problemet är ju bara att jag vet inte exakt hur mycket kalorier det är i flygplansmaten. Och innan man ens får beställa in mat. Du måste vara uppe i luften. Säg säkert en 20-30 minuter in i flighten, då får du nog beställa in mat. Och sen 20-30 minuter innan du ska landa så får man ju typ inte beställa in ny mat och så vidare, vad jag tror. Så om vi tar bort en timme så är det ungefär 5,5 timme jag på mig att få i mig 10 000 kalorier endast ifrån mat och snacks och dryck ifrån flygplanet. Där kommer det mäktigt som fan, jag hoppas inte taggad på det här. Och mitt säte på flyget, alltså det här kommer vara fucking nice. Jag har aldrig flygit det här innan, det jag ska göra just nu. Bara det ska bli coolt som fan och upplevelse i sig. Den här videon är också sponsrad av Merch Sweden. Utan dem så hade det faktiskt aldrig varit möjligt att kunna göra den här videon. Så vi kommer snacka lite mer om dem senare, för jag har en jäkligt nice grej att berätta där med. Alltså jag tror inte ni förstår, men jag är så jävla taggad på det här. Jag har aldrig flygit något annat än ekonomi i hela mitt liv. Alltså det finns ju ekonomi, det finns business, det finns first class. Vi ska flyga fucking first class. Det här är helt stört. Hello, welcome aboard. It'll be first left and my colleague will assist you. Okay, thank you. Thank you, thank you. Alltså det där är helt jävla sjukt. Det är helt jävla sinnessjukt. Alltså det här är en flyg, en plats. För er som inte hänger med här, vi sitter i första klass, i en svit, tror jag. Eller nej, nu kanske jag sa fel där. Men jag tänker att vi kommer gå igenom hela det här rummet om en liten stund. Först måste jag bara fatta vad fan det är som händer här. Okej. Okay. Okej, okay, där kom bordet. Okej. Okay. Okay, där kan jag lägga lite grejer. Det är så mycket space. Okej, okay, så de sa att jag kunde beställa mat när jag ville. De bara, du har inte som alla andra som sitter där bak, utan du har eget här liksom. Okej. Okay. Det jag hade någon person som kommer fixa min mat och så vidare. Vilket är nice, det är schysst, tack så jättemycket för det. Så vi kan typ börja beställa in mat när som helst. För er som inte hänger med här, jag ska försöka käka 10 000 kalorier på det här flygplanet i den här lilla hytten nu. Det är 6,5 timme till Dubai. Jag är lite rädd att jag kommer inte kunna beställa in mat och grejer man kan äta förrän planet har lyft. Min tanke är att nu står vi stilla. Så fort vi är uppe i luften, då börjar den här challengen. Då kommer jag börja knapra i mig. 10 000 kalorier, det är ganska mycket. Jag finns inte hänga med. En normal person som ja, men typ tränar lite grann, käkar väl runt 2500 kalorier på en dag. Ni kan googla upp det annars. Det beror på såklart hur gammal man är. Tjej, kille, om man sportar mycket, inte. Men mellan typ 2000 till 3000 kalorier. Någonstans där skulle jag säga att det är average per dag. Jag ska försöka käka 10 000 och en dag genom bara liksom maten och choklad. Jag kommer räkna med dryck, allting som jag får på planet. Så den här hittade jag, den låg här. Jag har ju min påse ifrån pressbyrån och den här butiken ifrån Arlanda. Om det skulle krisa rejält så kommer jag ta fram reservgrejerna. Tanken är inte att jag ska använda det, men det är bara om det är i nödcase, verkligen. Men vi vill ju helst klara det genom bara flygplansmaten. Det vore det absolut mest optimala. Så den här hytten som jag sitter i just nu, eller hytten, det här lilla rummet ska man kunna säga, från Stockholm till Dubai kostar 56 000 kronor. Om det här är värt 6,5 timme, jag tror absolut inte det. Jag vet inte, jag har inte varit med om mycket ännu, alltså för jag bara satt med, jag suttit i 5 minuter. Men jag kommer lägga lite utvärdering sen och gå igenom allting om det är värt eller inte. Nu är det inte jag som har lagt ut de här pengarna, utan det är Merch Sweden, så stort tack till dem. Och vi kommer prata om dem alldeles strax, varför de sponsrar videon och det är sjukt. Så stort tack, bara där liksom. Kullan kom precis servera mig någon nöt och jag vet inte vad det här är. Det var någonting. Jag bara absolut, ge mig det liksom. Men jag har ingen aning om vad det är för någonting. Men det blir nog intressant. Det fick en varm blöt handduk. Vad gör jag med den här? Jag torkar med ansiktet med den. Här ska vi ha någon godis. Det är så nice. Oh, de här låter riktigt nice. Så det är salt and caramel, chocolate, ja. Det verkar vara någon
Alltså de ser jäkligt nice ut. Det kan nog vara bra. Men det står, jo det står kalorier. Nu börjar vi rulla by the way, men vi har inte flygat upp den. Så den här innehåller, står det på 100 gram. Alltså det, kolla, den är ju väldigt luddig. Och mer, men mycket nötter här. Till nötmix. Alltså det är vissa nötter som inte jag tål, så jag vet inte hur mycket jag vågar äta av det här. Här är väldigt bra på 100 gram. Hela påsen är 35 gram, så det är 175 kalorier här. Det är inte bra, men det är pistage och grejer här, så vilket jag inte tål. Så jag vet inte riktigt hur jag vågar äta den. Här har vi torkade frukter. Hela påsen är på 25 gram. Per 100 gram är 451 kalorier. Vi har gummibjörnar. Jag tror man ska vara ramekallt. Haribo. Men det här lär vi kunna söka upp. Okej, den här är 85 gram. Då kan vi bara söka upp Haribo-nallar. Kolla hur mycket det är. 85 gram. Per 100 gram är det 490 kalorier. Den här är på 35 gram. Så då får vi använda hjärnan lite här. Vi ska räkna ner. Fan, tror ni jag kommer klara det här eller? Kommer ta. Jag börjar fan tveka. Jag fick någon... Jag vet inte vad det här är för någonting. Bra kniven. Så att den här påsen är perfekt. Bara ett allihopa. Nu lyfter vi. Eller inte nu, men snart. Vi börjar lyfta nu. Och det som är jävligt nice nu är att, eller nice och nice, det är regnigt och kallt som fan i Sverige. Vi ska till Dubai där det är liksom 34 grader och bara sol. Så jag är jävligt taggad på det. Okej, där stod det förut hur lång tid det som skulle ta. Nu står det där 6 timmar och 22 minuter från och med nu. Och det verkar som att vi har lite grejer som vi skulle kunna börja pilla oss direkt när vi lyfter. Det här kan bli bra. De säger att man har eget wifi per rum här. Jag tror inte det. Det är säkert en, alla delar väl på samma skit. Förmodligen, ja. Men skitsamma, jag har i alla fall inte den, så det är bra. Bara ett upp av vip i luften. Sen ser det ut här. Här kunde någon ha suttit bredvid mig, men det är tomt där. Det verkar som att det bara är typ 3-4 andra som sitter i first class. Jag vet inte hur många platser man har, inte jättemånga, men det är ja, inte alls mycket folk här. Jag har aldrig i hela mitt liv suttit så bekvämt på ett flygplan. Jag tror inte det förstår. Jag skulle kunna sitta hur länge som helst. Jag har ju problem med att flyga långt för jag tycker det är så jävla obekvämt och jobbigt. Och jag hatar resor som är längre än 3-4 timmar. Men ändå så åker jag till USA. Men det är så här, om man kan åka så här varje gång, då kan jag fan åka i flera lagar. Och nu, jag har inte ens fixat någonting med stolen nu. Jag kan ju veckla ut, alltså så jag ben. Alltså bengrej. Luta mig bakåt. En hel del också. Alltså de gör om den här stolen till en säng också. Det är helt sjukt alltså. Men vi har fan inte tid att sova. Det kommer vi fan inte göra. Ingen jävla slageri nog. Kalorikännelsen har börjat. Vi har 6 timmar och 13 minuter på oss att göra det här. Jag har inte meddelat planet någonting om att jag kommer göra det här. Att de ska vara redo med extra mat. Alltså ingenting. De tog skålen. Med all choklad och grejer. Jag är hungrig som fan. Magen bara kurrar. Jag behöver käk. Jag behöver käk, käk, käk. Ingen knapp funkar. Caramelized lök, red onions, Caesar potato buns, lobster salad with salmon rolling, tabico syrup with brioche bun. Alltså det här är en dunder grej. Alltså det är hur bra grej som helst. Alltså det här är vin och sånt där, det ska vi inte ha. Vi behöver inte ha alkohol för att göra det här. Här har vi menyn. Alltså jag tror de har en minibar, de har en bar. Alltså en riktigt bar med alkohol. Alltså som en klubb, en bar, liksom på planet så du kan beställa alkohol ifrån också. Så jag tänkte dra dit lite senare och beställa. Okej, här. Här ser vi grejer. Jag kommer börja med den här kalorichallengen nu. Nu kör vi igång. Hunger som fan. Jag tänker att jag kommer börja med salt caramel godisen. Den här kommer vi... Jag kommer checka upp där så kommer vi räkna ut sen vad det är för kalorier. Inte alls mycket. Det var jävligt god. Sega. Lite lakrissmak. Det här är första jag äter. Jag får börja med godis. Jag vet inte om det här är ett way. Det gör vi det. Det var den. Vi får vidare till den här. Alltså de här godisarna som jag käkar precis, de här. Jävligt goda. Vi kör en torkade frukten. Alltså det är typ 100 kalorier de här. Max. Jag tänker det är någonting. Vad fan det är? De har gjort chips av rödbeta. Det var inte jättegott, men det är
flugor. Nej, det här smakar jättekonstigt. Jag vill inte klaga och sådär, men det är ju alltid det. Men det är någon som har testat dem här. Ja, vi käkar. Nu har vi beställt mat här. Det är bra. Det gick snabbt som fan. Det är riktigt bra att det gick snabbt. Vi kan stänga här så länge. Det är väldigt soligt här nu. Sen har jag, hur mycket procent har du kvar på kameran? 19%. Jag sitter med briller på mig, jag känner mig som Top G när jag sitter i första klass med solbriller. Emirates planväg till Dubai. Kan det bli mer king liksom? Okej, jag kommer öppna den här nu, Dark Chocolate. Den här, det är viktigt att vi sparar alla de här etiketterna sen, för vi måste ju kunna räkna. För jag har inte börjat räkna, för jag har inte wifi än. Wifi skulle komma igång när vi är en bit upp. Jag vet inte riktigt, tydligen inte nu, inte än. Mörk choklad. Det är, vad ska man säga, rätt trevligt ändå. Nu beställer jag 3 rätter, typ en förrätt, en varmrätt, en efterrätt. Kalorierna, ingen aning. Han förstår inte hur mycket mer jag kommer beställa in efter det. Jag kommer dundra med grejer, jag vill bara börja lite. Så om 30 minuter kommer jag ha allting framför mig. Vilket är bra, då hinner jag pilla i mig lite från den här korgen så länge. Jag har med Haribo och nallarna, typ det vi har. Jag har ingen aning om vad det här är. Ja, det är en dadde, Alla söker dadda liksom. Vi klarar med det här. Okej, vi har ingen internet just nu. Jag vet inte varför nätet inte funkar. Jag tänker att det borde ingå när man köper first class. Borde väl ingå internet. Han sa att det skulle ingå, men tydligen jag var utifrån som händer. Vi kommer att få använda boken. Så vi har papper och vi har penna. Vi kommer göra så här. Här i tänker jag att vi skriver alla våra kalorier, allting vi käkar. För just nu har inte jag länge internet. Jag, tanken är att jag ska söka upp via Livesam och räkna därifrån. Typ scanna den här QR-koden, för där kan man ju scanna QR-koden och så får man upp mycket kalorier om det nu ligger inne i Livesam. Jag tror att det borde göra det, för Livesam har typ allting. Och grejer som jag inte kan scanna på, typ som den här har ju ingen QR-kod, då får jag bara söka runt här liksom och skriva in manuellt i Livesam. Okej. Det finns den här på 35 gram. Per 100 gram så är det 490 kalorier. 490 gånger 0,3. Det är 147 kalorier. 490 gånger 0,35. Det är 171 kalorier i den här jag käkar. Det här är lite lurig. Och här står det, oh här, 45 gram. 463 kalorier per 100 gram. Den här är på 45 gram. 463 gånger 0,45. 208 kalorier i den här jag käkar. Sitter jag som värsta nörden liksom. Men det är okej, vi hoppar till den här chipspåsen och torkade godispåsen som inte var så god. Den här är på 451 kalorier per 100 gram och hela påsen är på 25 gram. Då tar vi 451 gånger 0,25. Det var 112,75 kalorier där och det var inte bra. 112 plus 208 plus 171. Just nu är vi på 490 kalorier. Vi har 9500 kvar. De här Haribo-nallarna, där måste vara internet för att kunna söka upp dem. För det står ingenstans hur mycket kalorier, fett och grejer det är per 100 gram. Så det blir svårt. Det står att den väger 85 gram. Och that's it. Jävlar vad länge sedan det var. Bara inte jag förstör det här nu genom att börja äta en massa socker. De här är inte så jävla nice. Det är en TB absolut, de är väl typ goda. Men jag softar lite på de här, jag tar med det senare. Men det är bra att vi har börjat liksom, nästan halva burken. Det är på att slå upp boken. Och jag väntar tills maten kommer komma in, för den kommer komma in alldeles strax. Och jag kommer behöva byta batteri på kameran nu, för jag har 5% kvar. Men som sagt, vi är på typ 500 kalorier. Inte jättebra, men vad fan, hur länge har vi flygit alltså? 35 minuter har vi flygit. Såklart när jag lägger ner kameran ska den komma in med min all. Det här måste ju vara en 33, kanske lite mindre till och med. Jag har en grej med mig sen, som ni ska få se. Med öl, jag tänker direkt kalorier. Öl, kalorier, skitbra. Vi kommer räkna med allting idag, för vi är fett begränsade här uppe i himlen. Kolla på det. Men det är fett som fan, Det blir jävligt lökigt också, men nu verkar det komma lite King Kong-grejer här strax. Okej då, jag snackar precis med de här. Det ingår inte gratis wifi. Jag vill inte låta som den som är den, men jag tycker nästan att det borde ingå. Men skitsamma. Ska köpa det nu. Kostar $17. Har jag internet hela flighten. Det är inte det snabbaste nätet. Det ska vi inte sticka med stolen med. Men det får dugga när vi är här uppe. By the way, jag fick in här precis. Oliver och chips. Alltså, jag vet inte om jag ska äta det. Jag vet inte hur jag ska räkna med oliverna. Jag vet inte hur jag ska räkna med chipsen. Ölen. Jag
jävligt trevligt. Men jag tänker att vi väntar tills alltså riktiga maträtterna kommer in istället. Som sagt, jag vet inte hur jag ska räkna de här chipsen. Oliverna har jag en liten tanke hur jag skulle kunna räkna dem. Ni kommer att få se mig lite stund, men inte just nu. Okej, då har jag precis kommit in på livesam här nu. Jag skannade in den här chokladen, för den fanns. Det bra. Den har vi lagt till. Dock fanns inte den här i livesam, så jag måste söka på den typ manuell. Alltså egentligen skulle jag kunna skriva in vad som helst, bara jag liksom... Vi har redan räknat ut kalorierna, vi måste bara veta. Så förklara, jag skulle kunna skriva in vad som helst, bara att det är kalorierna som står där. Det ska vara 112 kalorier. Jag tar någon sån här mixed berry grej här, gram. Så skriver jag in tills det blir 112. Så ska vi se där, 38 gram. Men vi ser även 38 gram av någon sån här mixed berry blir 112 kalorier. Då tar jag det istället, skitbra. Sen har vi den här salt karamellgodisen. Den är på 208 kalorier, fick det fram till. Den har ingen QR-kod heller, men jag kan söka om den finns. Och där den finns. Hela den här var på 45 gram, 214 kalorier. Så vi har ätit enligt Lifesam då 516 kalorier. Okej, jag ser nu. Lifesam har räknat att den här chokladen väger 38,9 gram, fast den väger bara 35 gram. Det kan vi ändra genom att skriva in manuellt. Nu är vi på tom på 497 cats. De väcklar ut med bord och långdukar. Det verkar vara dags för maten. Då kör vi. Okej. Det här var det som gled in precis. Bra, den ser riktigt nice ut. Här har vi lite smör. Det där är skitbra. Det kan vi käka. Här har vi olja, olivolja. Alltså det är sånt vi får hälla i oss. Alltså vi får ta allt som går här. Jag tänker att allt är okej. Det låter skitsnuskigt, jag vet. Att dricka olivolja och käka smör, men... Ja, vi måste ju klara det. Jag tänker inte förlora den här challengen. Så frågan är... Det är 19 milliliter här. Vi ska kolla hur mycket kallt det är. 19 milliliter. Så hela den här då är 125 kalorier. Jag registrerar direkt för att jag vet att den här kommer jag sänka. Här har vi någon... Den här är inte så mycket kallt, den här skiter vi. Bra. Nu är det ett problem här. Vi behöver komma åt min väska. Vi har en grej. Här har vi den här rackan. Alltså jag har ingen aning om vad det är. Alltså hur fan ska jag räkna med kalorierna? Vi laser mot jävla vänster. Vi kör. Och innan vi ska komma börja äta det här nu, alltihopa, så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med Merchreader. Det är Merchreader som sponsrar hela den här resan, vilket är helt sjukt. Så stort tack till Merchreader som gör det här. Och fredag den 25 november, det startar vid 00, alltså från torsdag till fredag natt liksom, vid 00-slaget, så drar deras Black Week igång, så kommer hålla på från fredag, lördag och söndag. Och sen är det klart. De kör aldrig reor någonsin, aldrig några rabatter, ingenting. Det är en gång om året och det är under Black Friday. Merchreader säljer limiterade skor. Och det kan allt vara från Jordans till Dunks till Yeezys, you name it. De har hur mycket grejer som helst på deras sida. Jag kommer länken i beskrivningen. Så om du som kollar på den här videon vill köpa någonting till dig själv, eller kanske en julklapp, det är väldigt bra tillfälle att köpa julklappar. Jag vill inte ha på feta dojer. Nu kan inte jag få upp mina skor här för jag har ett bord framför mig här. Men jag har vita Air Forces på mig. Vita Air Force, skitfräscha, skitnice. Till exempel säljer de det där. Sen har jag ett plagg i väskan som också är. Det är där någonstans under mig. Och jag tänkte att jag tar fram det så fort jag säger klart här. För de har ju en break-in-kollektion som det heter. De har gjort en egen klädkollektion efter deras inbrott. De hade på deras kontor, de hade två inbrott. Så de har då tryckt upp bilder ifrån övervakningsbilderna på kolla plagget, hur fet som helst. Kvalen är 10 av 10, det är dunda grejer. Så de har lite kvar av de plaggen också, så det kommer vara lite rea på det med. Men som sagt, vill du ha feta skor till dig själv eller till någon annan, nu är det ultimata tillfället. För jag vet att Merchreader får frågor ganska ofta. När kör ni nästa rea? När är nästa rabatt? Bababam. De gör inget sånt. Det är bara Black Week de kör. Hitta en länk till deras sida i beskrivningen. Jag kommer snacka lite mer och visa upp ett andra plagg lite senare i den här videon. Men hur som helst, jag har en grej i min väska som jag måste ta upp för att kunna räkna ut alla kalorierna på bordet här. Jag tog med mig en våg. Självklart måste vi ha med oss en våg om vi ska kunna räkna alltihopa. Nu står det igång det här glaset. Så det vi har, oliver, vi har chips, vi har, jag vet inte vad det här är, inte på det heller. Vi har smör, vi har olivolja, vi har bröd. Det här är då förrätten. Vi har en bärs också. Där. Vi har en till G. Right, nu är vi igång på riktigt. Bickarna med oss. Nu kör vi. Vi har en matvåg. Det låter nördigt, men det är så vi kommer behöva jobba idag. Bröd nummer 136 gram. Bröd nummer 2, 56 gram. Det är det här brödet. Två vitlöksbröd, väldigt små. Men det är totalt, det är 22 gram. Right, hörni. Lägger vågen åt sidan. Jag tänker att jag kommer köra halva smörklicken i den här mackan.
går bra med vitlöksbröd. Det har hunnit blivit lite kallt, men det var bra. Min reservpåse kanske kommer komma över liv. Men jag har inte ätit mycket kalorier. Det är så grann. Olivoljan måste ju sänkas. På något jävla vänster känner jag. Funderar på om vi ska dränka under det här garlicbrödet. Hur fan. Det där var inte jättenice. Men vi kör. Så här kommer jag gå fort. Jag kommer shotta nu. Jag kommer shotta olivolja. 19 milliliter. Är ni redo på det här? Kör vi. Ska vi väga den här rackan? Det ser ju
jäkla härligt ut. Det är frågan hur det här smakar, om det smakar lika härligt. Problemet här, hur ligger den där? Det är 50 gram. Sen lägger vi 115. 115 minus 50 är 65 gram. Sen är det någon gul sås där bredvid som inte jag vet vad det är. Vi skiter i. Okej. Det här var jävla bra. Riktigt jävla bra. Vi skiter i den här saken. Snyggt, nu är vi klara där. Så för att utvärdera lite nu vad vi har ätit här. Vi har käkat ett bröd 36 gram, ett till bröd på 56 gram, vitlöksbröd på 22 gram, smör 26 gram, det är förmodligen 25 gram men det blev 26, på samma. Lax, den där laxröran med någonting, jag fick det till 80 gram men det är helt omöjligt att det är 80 gram. Jag kommer skriva typ 30 gram på den för det är typ det är mer rimligt. Chips 30 gram, smokad salmon 65 gram. Så allt det där kommer vi räkna in i livesam lite senare. Men jag tänker att jag gör det när de har kommit in. Så när vi har käkat all mat, jag kommer skriva ner allting här. Och så tänker jag att vi dunkar in allting i appen lite senare. Men hittills, jag är ju typ hungrig fortfarande. Alltså jag är inte mätt, så det här är lugnt, det är inget problem. Vi har lite läsk här också. Här är ju med socker, det är väl typ inga kalorier här, för det här är minimal. Den här är ju såhär en diet Pepsi, så den behöver vi inte ens röra. Men jag tänkte att jag kommer typ dra in en till bärs här, för bärs är bra, bärs har kalorier. Dock mättar det ganska mycket, men det är ändå någonting. So I'm pretty bold your challenge. Yeah. It's very brave. I didn't eat for like 3 days before the flight. Nah, I think my last meal was like 22 hours ago. Okay. Something like that. A beer, please. Jag vet alla på planet om min challenge. Alla på planet, några som jobbar här. Men det är bra, de är lite förberedda nu verkligen som. Det är nice. Nu fick vi in den här måltiden. Det är rätt mycket mat. Frågan är om vi ställer den här på vågen nu. Skriver ner hur mycket det väger. Sen när jag checkat upp allting så räknar vi vad bara den här väger, tallriken. Så drar vi liksom minus tallrikens vikt. Det är typ så vi får göra. Tallriken och maten är 690 gram. Bara maten är lika med X liksom. Vi vet inte vad det är. Alltså det luktar saffran om den här maten. Väldigt mycket saffran. Och vi har en till öl också. Okej, det är räkor här i. Väldigt varmt. Vad gott. Så det är räkor och ris. Väldigt mycket oljigt. Men det är bra. Återigen, jag vet inte. Jag har ingen aning om hur vi ska räkna upp den här maträtten. Mycket kalorier är det. Hur smakar julafton om där. Alltså det är på riktigt saffran. Om man bara jämför med vad det är för mat om man sitter i ekonomi. Det går inte att jämföra, det är som att sitta på en fin restaurang här liksom. Hade jag fått in där på en nice restaurang i Europa, där det blir vegan. Där får du flygplan, helt sjukt. Så maten var på 410 gram. Jag vet inte hur jag ska. Det börjar bli svårt nu. Jag vet inte hur jag ska räkna det här. Vi sänker den till noll. Det är ju 33 centiliter. Jag har två öl i kaggen. Och nu efter det här är det efterrätten. Som han sa var skitmycket kalorier i. Det är bra. Jag tänker medan jag väntar på efterrätten så ska jag räkna upp detta. Jag har 5% kvar på kameran. Jag kan filma en timme och 3 minuter till. Det är bra. Men sen är det till minneskort så är det lugnt. Men jag tänker bara, jag har 2 batteri kvar. Jag stänger av kameran här. Jag räknar. Försöker få in allting i appen så bra som möjligt. Så hörs vi och ses om en liten stund. Så hoppas jag att jag har löst någonting. Just nu har jag allt ner skrivet i boken. Lisa, jag hade gärna velat räkna ut allting innan jag kliver av planet så jag vet liksom. För så här ser det ut just nu. Några gram allt det i början var. Och sen har vi här. Det jag käkar nu precis. Så jag räknar upp allting och så har jag som en liten stund. Jag har suttit som en dåre nu och försökt leta i Lifesam efter den där beställde in. Som är skaldjur med, alltså det är ju stora så scampi räkor liksom med saffransris och det var olja i och lite grönsaker. Det är omöjligt att hitta den på Lifesam. Enligt det som jag vägde upp till så var det 410 gram. Jag hittade liksom saffransris med skaldjur som var på typ 150 gram och det var på 1100 kalorier. Det är det närmaste jag kan komma. För det finns ingenting som bara heter saffransris i Lifesam. Det måste vara med skaldjur. Alltså det är svårt att klara, men om jag bara tar räkorna, jag vet inte riktigt hur mycket bara räkorna väger också, men det känns ganska rimligt, om jag ska vara ärlig, att måltiden, den där måltiden var på typ 1000 kals. Det kanske låter lite mycket, men det var väldigt oljigt och mycket ris. Alltså det var ganska stor portion, vägen 400 gram någonting.
Så ja, som sagt, det här är väldigt svårt. Det här är lite mellan tummen och pekfingret. Det kommer inte bli på pricken det här. Men det blir någonstans, alltså över eller under 10k. Alltså målet är ju att komma lite över 10k så att jag vet att jag verkligen har nått det. Men som sagt, det är skitsvårt det här. Alltså jag trodde det skulle vara enklare. Och jag trodde det skulle gå att se liksom kalorivärdena. Men jag har satt in på Emirates hemsida allting. Jag hittar ingenstans om nutrition-världen. Ingenting. Jag frågade dem här. De har ingen aning heller. Så det är, jag får bara utgå ifrån alltså, det jag kan. Det blir lite så jag känner. Men hur som helst, nu efter att de på väg in. Den ska till och med bomb. Så jävligt taggat den. All right, done. Fantastiskt. So the yeah, the calories need to count. So what did I take? So that was the croissant bread and butter pudding. Ah, okay. Yeah. All right. Okay, så det efterrätten som gör det nu. Det ser ut så här. Vet inte exakt vad det är. Han sa att det var bra med kalorier, att den var god. Så jag litar väl på kingen där. Ja. Ja du, vi hugger väl in. Ska bara ta en bild på den. Spontant så tror jag att jag är på strax över 3000 kalorier. Det låter ganska rimligt, det känns ganska rimligt. Jag skulle fan behöva beställa in någonting mer nu. För nu har jag beställt, jag har käkat upp allting som jag har beställt in nu. Jag ska bara räkna ut hur mycket kalorier den här grejen är i. Jag glömde väga den här efterrätten. Jag får ringa på klockan då. Jag kom på nu att jag glömde räkna med Heineken-ölen också. Två stycken Heineken-öl som vi har druckit. Vi ska räkna på det där nu. Jag tänker att vi ska beställa in en vagiburgare. Very good. Very good. Next, would you like to try? I'd like to try two of those beef sliders. Beef sliders, yeah. Perfect. Can I get something else like before that? Yes, sure. Okay, choklad dessert och två stycken vagiburgare beställer vi nu. Vagiburgarna kommer om 30 minuter, så det kommer ta lite tid så länge vi behöver någonting inom det liksom. Vi kan inte sitta och vänta i 30 minuter. Jag bad om en kall dessert. Jag hoppas den går snabbare att få. Så kan vi käka där medan vi väntar på vad gudburgarna tänker. Det funkar mitt nät här. Heineken, öl, 330 ml. En burk, vi har druckit två burkar. 290 kalorier som vi har druckit där. Jag trodde fan det skulle vara mer, men det var inte så mycket mer än det. En burk är 145 kalorier. Så enligt Livesum är vi på 2935 kalorier. Då har jag inte räknat med efterrätten. Jag ska räkna in den nu. Jag vet bara inte hur jag ska räkna den. Jag vet inte vad den väger. Jag vet inte vad det var för sås jag fick på. Det smakar som en sockerig, riktigt sockerig, lyxig så här vaniljsås. Typ. Vad det är det smakar som. Rent spontant känns det som att den var typ 600 kalorier kanske. I only have a USB-C charger to my phone. Is there any, like, can I charge that here? Fan vad jobbig. Alltså min lur dör, jag tar 10% kvar. Det verkar som att du inte har USB-C här. Då har vi ett problem. Nej, men det här är... Det börjar bli lite knasigt här. Okej, okay, jag fick in efterrätten här nu direkt. Efter det. Det tog bara några minuter. All right, så den här ska vi väga nu direkt, känner jag. Det här blir... Det blir första vi gör här nu, innan vi börjar pilla oss här. Jag vet inte varför jag inte vägde den förra, jag var dum i huvudet, men det är så det är. Vi gör som vi gjorde förut, vi väger vad allting är, och sen väger vi utan, eller när vi har checkat upp allting. Okej, bra, den är på 0 gram. 523. Jag skriver ner det. Jag kommer käka upp
hela flyget, alltså de gör det. Så vi ska väga den här. 0 gram står det här. Hela den här väger 575. Det är så mycket socker här. Alltså det är bara socker. Jag menar bara socker. Det var väldigt, väldigt gott. Alltså riktigt, riktigt gott. Men... ja. Alltså man glad klumpar i under lekarna. Då måste tycka jag är dum för bättre. Så mycket socker här, alltså det var inte nice. Men det var god. 575 minus 408. Så allt jag åt där var på 167 gram. Men 167 gram av vad då? Alltså jag vet inte, jag vet knappt vad det var för någonting. So I got 3 hours and 10 minutes left. I think you can do it. How do you feel though? I feel good, I feel good. This is Wagyu beef? Yes. So okay. We need another portion. Okay. Jag tänker att vi kommer väga det här. Så 106 gram. Kommer vi ihåg det? 106 gram. Jag ska bara skriva ner det. Det är bra med något matigt nu. Vi kan inte käka med socker. Alltså vi får bara chilla lite med det. Ja, det är bara hugga i här då. Karamelliserad lök, hugga i. Kött, ost. Är det bättre än matte, frågan? Alltså, det här är inget hamburgerkött. Det här är liksom, det är en stek. Köttet smakar verkligen inte på gryn. Men jävla massa ost på den. Jag tror att man ser klockan där. Men vi landar om 3 timmar och 14 minuter. Typ halva tiden har gått. Sidan överhuvudtaget här. Nu ska jag ta bort bordet här nu. Alltså jag har inte kunnat sträcka på mig någonting på jävligt länge. Ska vi se så här. Skickar vi ner där. Nu ska vi testa grejer här. Det blir grejer överallt. På den här skärmen kan vi göra lite roliga grejer. Då tänker jag att vi ska... ja, bra. Där ska vi. Okej, hörni, nu ligger vi ner här och mår jävligt bra. Jag ska ligga och dega lite, softa lite. Jag har kört typ nonstop nu, ända sedan jag klev på flyget. Så jag tänkte att jag tar en kvart, 20 minuter rest, vila lite. Sen typ ska jag dra och pissa. Jag hoppas att toan är lite kanske bättre än vanlig när man är på flyget. Och sen ska vi spana in sen. Och sen ska jag räkna alla kalorier också. För nu är jag säker. Massa jävla grejer och jag har inte räknat in någonting i livesam så jag vet inte hur mycket det är. Men jag tänker att jag degar lite här nu, pillar lite på luren och försöker få fram kalorierna. Sen måste jag hitta en laddare också. Vi har typ 5% kvar min luk på nu. Jag får fan inte somna nu, alltså helvete. Nu har vi en iPhone-laddare, det funkar det. Så nu kan vi ladda. Jag har 3% på luren och vi har beställt in 2 till burgare. Det är nice med något mer matigt. Vi kan inte bara sätta och käka godis och saltiga karameller och chokladkakor hela den här flygresan. Okej, jag tror vi har flygit i 3 timmar 45 minuter. Det är 2 timmar och 32 minuter kvar. Det är inte jättelång tid kvar, om jag ska veta det. Jag kommer behöva börja räkna på allting. Oh shit, jag behöver trött alltså. Men det är runt, vi löser det. Det finns ingen dricka med mycket kalorier i. Bloody Mary. Men jag tänker på när jag har den drinken, det är ju Spyboard, den stora bland att drinka med Kasper. Han har skitjobb. Så jag testar vaden där. Jag blev ju råprankad. Vad fan är det här? Jag såg på Logan Paul. Logan Paul? Han flög i first class med Emirates för någon dag sedan. Då skulle han låna badrummet. De hade dusch och det var hur stort som helst. Vad fan är det här? Vad fan är det här? Vad fan? De där undrar vad jag gör. Glider in med den här kameran. På toan, han tror att jag ska göra något helt annat. Men... lägger ner kameran. All right, ja, men vi fortsätter väl med det här kalaset. Okej, de har glass till mig nu. Fan vad nice. Nu kanske många av er undrar det här och jag undrar fan också. Ingår all den här maten? Alltså får man beställa hur mycket man vill? Alltså är det all inclusive på
eller måste man... Alltså jag fattar ju att det typ kanske ingår för ett varmt efterrätt, men vad händer med allt annat utöver det man måste göra? Alltså jag... Jag vet inte. Nu har vi två till bagibörjar här också. Jag kommer få en faktura av det, 10 000. Jag lovar, om inte mer. Jag är inte underräknat på hur mycket kalorier allt är. Jag känner att jag har lite mer bråttom med att äta alla kalorier. Ta en till. Burger. Det smakar inte som en burgare. Men det är nice med glassar att det kommer in någonting kallt. Det känner jag. Det behövs. All right. Hello, hello. Nu stänger vi butiken här. Där. Okej. Med den här då. Då har vi käkat 4 burgare. Det är skitbra. Vi har 2 sådana här glassar. En vanilj, en choklad. Här står det ju. Här kan vi scanna med streckkoden. Äntligen. Så den blir lätt att scanna in. Jag håller tummarna på att den finns i Lifeen. Det är fri mat. Då har vi den här grejen. Perfekt. Så hela den här då är på 100 gram. 235 kalorier. Den vaniljen. Bra, då drar vi till den. Kladen är på... Den här verkar inte vilja funka nu. Mitt nät funkar inte, men jag tänker att vi kan smälla i oss mangeln så länge. Då kör vi. Jag vill testa. Alltså, glass har ju inte jättemycket kalorier i sig. Alltså, helt ärligt. Det finns ju mycket värre grejer i glass. Okej, wow. Den här var bra. Den här var jävligt bra. Alltså, det är inte mycket jag har blivit besviken på här uppe i luften. Alltså, nästintill allting har varit så jävligt gott. Jag vet, det är first class, det är Emirates och allt vad det är. Men ändå liksom, jag tänkte liksom inte att det var så bra grejer. Plus att utbudet är ju extremt bra. Jag trodde inte det skulle finnas så mycket alternativ här uppe. Men, jag gillar att hon kommer och säger att jag fixar glass till det. Jag var nice. Hon kommer in med 2 glassar direkt. Inte bara en. En vanilj och en choklad. Hade varit en normal person som vill ha glass. Då hade ju den fått välja choklad eller vanilj. Jag har fått påskicka. Vad jävligt kallt. Vaniljglassen är nere. Det är framme om 2 timmar och 15 minuter. Så det är ganska snart. Jag lovade er att jag skulle visa Merch Williams. Ena break-in plug. Så här kommer den. Brand new. Factor new. Det är då en Kronek. Som är... Jäkligt coolt om du frågar mig. Och sen står det på ryggen alla klockslag när det händer grejer under deras rån. Det här är... Ja, det här är typ min favorit. Och har ju den här University Blue hoodie som tror jag är slutsåld. Det är inte helt enkelt, men jag kan gå in och kolla på deras hemsida. Det är det populäraste. Det var ju liksom the favorite förut. Men den har jag haft sedan mycket. Sen släppte den här. Jag tycker Kronex är jävligt nice. Vit speciellt. Men det är bara fräscht liksom. Det är nice och fan. Jävligt coolt. Det här är då äkta bilder ifrån alltså deras övervakningskameror och från när de hade rån. Och de blev bestulna på väldigt, väldigt mycket pengar. Merch-reden då. Men... Tur som fan att det fanns övervakningsbilder och de släppte merch på det. Jag gillar det som fan. Det är jävligt kul. Men här över tröjan i alla fall. De har massa andra plagg ifrån deras break-in-kollektion. Så om ni är sugna på merch här från, kolla in i beskrivningen. Och som sagt, andra skor och andra grejer. De har liksom protection-grejer för dina skor. Så att dina skor, om de blir skitiga så håller de mycket bättre och så vidare. Jag är inte jättebra på det snacket, så nu kanske jag säger lite fel. Men alltså, ni vet, skoskydd liksom. De har skydd så att dina skor inte creasas också. En grej som ni sätter i förra dagen. Så kolla in Merch Sweden, då har det allt möjligt. Gått och blandat, så länge. Ska jag käka upp den här chokladen. Är det inte lite lol att jag fick en sked för chokladen och en annan sked för vanilja? Jag tycker de behandlar den lite för bra. 2 servetter, 2 glassar, 2 skedar. Det är sjukt. Chipsen kvar. Ja, men de tar vi sen. Nu kommer jag på riktigt behöva sätta mig, öppna bibeln och börja räkna på allting. För jag har ingen aning, för att säga helt ärligt, det är 2 timmar någonting, 2 timmar 10 minuter kvar. Och jag vet inte hur mycket kalorier det är. Enligt Lifesum, nu har inte jag räknat med allting här. Vi ska kolla på att vi kan scanna chokladen nu. Ska de ha pokar? Det handlar ju om att jag inte har internet, men vad fan. 252 kalorier. Enligt Lifesum nu då, nu har inte jag räknat med allting, men då är jag på 3423 kalorier. Men då är en massa grejer att räkna till också. Bagi, burgarna och allt vad det är. Spontana tanke, jag är på 5000 någonting. 6000 kan jag vara. Det känns ganska
ganska rimligt. Jag är inte jävla med. 2 timmar, 10 minuter. Det är kvar tills vi landar. Jag tror inte jag kan liksom, sista 10 minuterna kommer inte jag kunna beställa in mat och något. Så jag får ju fan pressa i med någonting. Alltså jag har typ 2 timmar på det. Lite mindre kanske. Nu räknar vi på det. BRB. Okej, vi har tappat anslutning så länge nät just nu. Vilket suger jävligt mycket, för jag behöver verkligen inte att nu. Jag nästan räknar klart allting. Så vagiburgarna, jag vägde dem till 106 gram styck. Jag käkade 4 stycken. Det blir alltså 424 gram. Och då räknade jag på ungefär att det var, då tog jag per kött. Jag kommer inte ihåg om jag tog 80 gram per burgare med kött. Något sånt där tog jag. Och ost tog jag 20 gram. Det är dubbelostat. Så jag tog typ 20 gram per ost. Ja, det samma. Och sen nu håller jag på att räkna den karamelliserade laken. Alltså här, jag räknar lite vad jag tror nu. För det är helt omöjligt för mig att veta hur många gram brödet är, hur många gram karamelliserade laken är, hur många gram köttet är. Det är omöjligt. Jag kör lite, liksom lite ögat här nu. Det är lite så vi får rulla här. Vi verkar ligga rätt bra till, om jag ska vara helt ärlig. Det jag kommer till nu. Jag tänker inte säga någonting än. Men vi väntar och ser. Nu verkar jag ha internet igen här, så nu kan vi söka. Alltså den laddar ju bara hur länge som helst. Nu ser ni säkert ingenting här, men den håller bara på att ladda. Nu har jag sökt på karamelliserad lök. Jag hoppas att det kan komma upp någonting. Efter jag räknat klart den här burgaren funderar jag på att smälla i med de här Haribo-nallarna som vi började på i början. Så jag lite käkar kvar klart där. De här var ju på 85 gram. Så det är bra, då söker vi bara på Haribo-nallar och så skriver vi in 85 gram så har vi den klar också. Det är skitbra. Vi landar om 1 timme och 42 minuter så det skulle vara nice att bli klar med det här ganska snart om jag nu klarar det här. Alltså jag har filmat nästan nonstop med resan. Jag har tömt 2 stycken 128 gig-kort och 3 stycken batterier till den här kameran. Vi har 2 batterier till och 1,5 minneskort kvar. Vi börjar käka på Haribo-nallarna nu så får vi dem klara så vi gör någonting. Medan får vi vänta på telefonen, vi kan inte vänta på att internet ska vara klart. Det är ingen aning om det är klart. Men ärligt, nu kommer det upp en massa grejer. Helvete. Det kommer upp ostburgare med karamelliserad lök, chilismör med karamelliserad lök. Skulle dock kunna ta chilismör med karamelliserad lök, för det är ju smör i karamelliserad lök. Hur många gram kan den ha varit på då? Vi har, det är inte mycket, så jag tror vi snackar 20 gram, alltså max. 130 kalorier, sen har vi bröd, 4 bröd. Jag har ingen aning om bröden. Vi söker brioche. Det var ju typ ett briochebröd skulle jag säga då. Men det var ju små bröd. Jag skulle typ vilja jämföra de här bröden med de miniburgarna jag käkade på BAP. De här kanske var till och med lite större. Men de på BAP i alla fall, de vägde 30 gram. Jag skulle kunna skriva att de här också vägde typ 30 gram. Bara för att vara på safe. De här är goda. Ja. Briochebröd, gram, 30 gram per bröd. 114 kalorier. Det kan typ på 120 gram vi käkade. Det är då 456 kalorier bara i bröd. Sen har vi Haribo nallar. Haribo Gummy Bears, där. 85 gram. Det är 289 kalorier i den här burken. Det är inte jättemycket, men det är någonting. Så just nu, i detta nuet, så är vi på 8000 kalorier. 8000 kalorier prick. Återigen, jag vet inte hur exakt det här är. Vi kan vara lite över. Vi kan vara lite under. Jag har säkert räknat fel på någonting. För lite eller för mycket. Det är väldigt svårt. Väldigt svårt. Men vi har ungefär 2000 kalorier kvar. Helt ärligt, vi borde fan klara det. Vi borde inte vara något problem. 1,5 timme innan vi landar. Så jag skulle säga typ att vi typ måste göra på 1 timme. Men här är slut. Det var lite kul. Jag hade upp på Instagram en bild att jag sitter och ska göra en kalori-challenge och grejer. Jag skämtar inte att 80% tror att jag kommer fira det här. Och jag köper det. Det är helt okej. För det är inte många challenge jag klarar av. Jag brukar alltid utmana mig så jävla grovt. Och bara, men typ som med Adam, 100 burgare på 100 minuter. Jag vet inte vad vi tänkte med att vi trodde att vi kunde käka upp det här själva liksom. Så jag fattar det. Av mina kalori-challenge har jag klarat 40k tillsammans med Joppe. Jag klarade 15 000 kals, va? Tror jag klara. Jag kommer inte ihåg, men jag förstår. Det är inte många challenge jag klarar av. Alltså helt ärligt, den här borde vi klara av. Det är 2 000 kalorier kvar. Jag måste beställa in någonting. Nu ska man tydligen sätta på sig säkerhetsbältet. Jag vet inte varför. Hur det känns i kaggen. Alltså det känns. Alltså det gör det. Jag är mätt som fan. Jag vill ju helst inte äta någonting mer nu. Om jag ska vara ärlig. Men jävlar vad det skakar nu. Fy fan. Jag skulle ju helst bara vilja ta en tupp nu. Det är inte så jävla smart. Jag kommer landa i Dubai 00:00. Dubai är 3 timmar framåt också. Så det, jag landar. Klockan kommer vara 21:00 i Sverige. När jag landar i Dubai. Men hörni, jag tror jag
Jag vet inte om jag måste vänta så fort den här har släckts av. Då kommer jag beställa in mer mat. Jag tänker att jag beställer in två grejer till. Det börjar nog där. Jag vill inte få in allting på en gång. Alltså det känns ganska rejält i kargen. Jag ska inte ljuga. Alltså mina reservgrejer som jag köpte där. Tyckte jag kommer använda dem. Vet du vad? Jag ska fan kika lite i menyn så länge. Okej, och ni har lite bra och dåliga nyheter. Vi kan börja med de bra nyheterna. Och det är att jag glömde räkna med den där grejen jag käkade. Den här croissangen, eller vad heter det? Croissant. Croissant bread. En butter pudding. Ja, vet du fan. Jag sökte på det nu. Livesand, det kom inte upp någonting. Nu funkar inte internetet igen. Så jag vet vad som händer. Men nu har vi en grej som är lite onajs. Som kanske löser sig. You can still order hot meals up to 1 hour and 30 minutes before we land. En timme och 23 minuter. Så vi landar jävligt snart. Så jag måste beställa in någonting nu. Nu. Nu har jag till. Ta in två stycken som jag började igen. De var lätta att klämma och det var mycket kalorier. Alltså det var mycket ost. Magikött är fettigt. Mycket kalorier i det. Det är bra också. Ska vi köra på två till burgare? Hallå? Ja. Alright. So if I'm counting right, I think I'm 2,000 calories from the goal. How many? 2,000. Oh, okay. So I need to order like two things. That one, and also I'll take two more burgers if it's okay. Sure. And then I'm fine, I think. Thank you so much. Yeah, you're welcome. Shit, jag tvekade på om jag skulle få börja där, kändes det som. Okej. Shit, jag är rånat som bra. Det är så jävla dyrt att flyga det här. Det är helt sinnessjukt. Alltså, det beror på vilka datum du väljer såklart. Ibland är det dyrare, ibland är det billigare. Men i snitt skulle jag säga att en sån här flygbiljett är 60 000 kronor ungefär. 60 000 kronor för att sitta på ett flyg i en stol och bli behandlad som en kung liksom, i 6,5 timmar. Jag vet inte. Alltså, frågar du mig så är det absolut inte värt. Du kan lägga de där 60 000 kronorna på så mycket mer. Alltså en vanlig ekonomistol här, jag tror den kostar typ 4,5-5,000 spänn kanske. Du kan få det för typ 3,500 spänn ibland också. Okej, början av slut. Nej, men det jag vill komma till är så här. De människorna som liksom köper och åker first class varje gång de flyger. Det här är ju liksom, vad är det för människor? Vilken nivå är de på i livet, känner jag? Det här är skitnice att åka det här liksom. Förstår mig rätt liksom, men det är de som har så mycket pengar som de kan lägga pengar på en first class biljett varje gång de flyger. Säg att de flyger några gånger om året. Alltså så här, skulle jag liksom flyga fram och tillbaka flera gånger? Alltså det är fan, det är flera hundratusen. Jag kommer när vi skulle flyga till USA. Jag och grabbarna, vi drog till LA. Då vi var 6 pers. Jag skulle boka allt det där. Då skulle jag kolla, just för fan, vad det skulle kosta om vi alla grabbar skulle flyga first class fram och tillbaka från Arlanda till Stockholm. Jag tror det var 890 000 kronor. Alltså 890 000 kronor för 6 pers fram och tillbaka eller first class. Det är helt orimligt. Alltså det går inte in i mitt huvud riktigt. Även om du har hur mycket pengar som helst, varför väljer man att lägga så mycket pengar på flyg? Du kan ta de pengarna och göra så mycket annat med. Jag vet inte, vilken nivå måste man komma till i livet för att kunna lägga de pengarna varje gång man ska flyga och åka first class? Är det intressant det där? Det är jag och typ 3 andra som sitter i first class. Alltså det är planet var nästan fullt förutom de här sätena. Det finns ju ekonomi, business och first class. Alltså det är ju stor skillnad prismässigt på business och first class. Alltså om det är någonting jag skulle åka i framtiden i så fall, då är det i så fall business. För du kan ju uppgradera från ekonomi till business direkt innan du ska gå på flyget typ, eller när du ska checka in och få det lite billigare eftersom det är så tätt in på flyget och de kanske har typ lediga platser liksom, så du kan få det lite billigare än när du bokar via nätet. Det är typ det enda jag skulle kunna tänka mig. Första klass, det är det. Jag klagar inte. Absolut inte, men det är helt sjukt. Jag känner också att jag inte har gått igenom så jävla mycket vad som händer inne. Men jag kan ju börja med att det är hur stökigt som helst inne. Alla mina grejer bara ligger där. Sen har vi då minibarn där. Jag har inte dragit på tvn en enda gång, tror jag inte. Men vi har ju massa olika filmer, så vi kan kolla på det. Så får man ju hörlur och allt möjligt. Jag skulle kunna kolla på någon film och bara dega. Men helt ärligt, jag har inte haft tid. Jag har bara tänkt på att käka. Det är det den här videon går ut på. Jag har fått in 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika ostar här nu. Alltså vad är det här? Det ser så jävla kul ut då. Det är det. Nu kör vi sista racet där vi får. Ni är med mig nu. Nu flyger vi. Nu klarar vi den här skiten. Fick lite kex här också. Vet inte om de här är värda att räkna med. Am I like the first person you've seen members eating this much? Okay, I'll be very honest with you. Today is my first class. No, it is? First time in first class. Oh, really? Yeah, it was amazing.
Okay. Okay, for years, yes. Okay. Hopefully this is the last meal. Det var hennes första dag på som first class jobbare, eller vad ska man säga. Så då förstår jag att hon kanske inte har sett hon käka så mycket mat på first class innan. Vi lägger den osten sådär. Så lägger vi den osten sådär. Vi bygger så med mackan. Funderar på om vi ska smälja ner den med lite glass. Så vi får ner det samtidigt. Det är svårt. Den här glassen är bra. Jävligt bra. Båda de här, då är vi uppe i 10 000. Vi är strax över 10 000. Fram om 21 minuter. 21. Jag lökar så in i helvete. Jag mår så jävla illa. Min kagge är så uppsvälld. Ni förstår inte. Den jäser ju av all öl. Den bara blir, den expanderar, kaggen blir bara större och större.
Jag mår så fucking bra. Det är den värsta flygresan jag har med om genom ett liv. Jag vet inte hur jag förstår. På ett sätt är den bästa. Och på ett annat sätt så är det absolut värsta i mitt liv. Alltså, min kagge jäste. Alltså, den jäste på riktigt. Tänk dig när du bakar bullar och du lägger in dem i ugnen och du ser bullarna bara bli, från en deg blir de bara jäs över hur stora som helst. Alltså, det är bara lite så i min mage. Jag har fan druckit 4 stycken jävla Heineken. Och hur mycket annat skit som helst. Jag mår så fruktansvärt dåligt. Men det, jag klarade det precis. Alltså det var 4 minuter kvar till landning. 3,5-4 minuter. Och där, jag tror vi är på typ 10 100 kalorier, typ 10 070 kalorier. Enligt mina beräkningar. Och mina beräkningar, de får fan stämma idag alltså. För det här är, det känns som 10K, det kan jag säga. Det gör det. Det känns som mer än 10K. Men det är, nu drar jag härifrån. Och de här grejerna köpte jag i onödan. Swedish fika liksom. Thank you so much. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye, all the best. Hi, thank you so much. Thank you. Jag var aldrig om det. Jag vill aldrig i hela mitt liv göra om det. Nu är vi framme i Dubai i alla fall. Klockan är 12 på natten här. Jag ska ringa min polare Oliver som bor här. Så drar jag nog hem till han, tänker jag. Det är så varmt, det är så varmt, det är så varmt, det är så varmt, det är så varmt. Okej, gick vi fel här då? Nu kliver vi vidare. Nu bara Heineken flyger ur kaggen också, så nu börjar vi må lite bättre. Vilket betyder att vi är lite gladare, och det är bra. Jag ska vandra ut till den värmen, 30 grader. Sen ska jag vandra till, jag ser en Emirates-skylt där det står first class och business class. Och där ska jag gå in sen och säga att jag har bokat, eller jag har prebokat en taxi. Jag har prebokat en taxi till Olvers adress där han bor, för det är dit vi ska. Men nu verkar jag komma ut. Ah, hit ska vi. Jag ser när man ser det svettiga i pannan, men det är så lökig. Det var exakt samma sak förra gången jag landade här med Kasper. När vi filmade Duros bilresa. Vi var här i mars då. Jag klev av och jag bara vandrar typ 30 meter. Jag känner hur klibbigt det blir i brallorna. Alltså det är liksom, det är den nivån nu. Jag är så lökig. Jag vet inte ens vet hur jag luktar nu. Helvete vilken bil. Jävel, vad fan är det vi sitter i? Ja, det var ingen dålig ride. Hej sir. Hallå, hallå. Thank you. Okej, Loppa, vi har kommit fram till Oliver Forslins hus i Dubai. Och jag kan säga att han inte ens hemma. Så här står jag utanför hans hus och väntar på honom. Och för att komma in hit så var det ju, det här är gated community. Det var dubbelgatat för att komma in hit. Så först var det 2 vakter som stod i sina bås, typ direkt när man kom in i området. Sen åkte man kanske 2 minuter till för att komma in i det här området. Och då var det en gate till. Ja, nej, sjukt alltså. Men här har vi hans hus. Jävla king alltså, han är om några minuter. Oj, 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 vilken jävla dag hörni. Kingen, vad händer? Vad händer? Jävlar! Tjena! Hur är det? Jävlar vilken god bil han har. Vet du hur fucking varm jag är eller? Ja man. Det är bra. Hur gick det? Tjena. Jag fucking klarade det på nej. Året. Jo, jag svöp allt. Jag var på 9000 typ 700 kall någonting. Och jag räknar med dricka och allting nu. Ja. Så jag var fuck it, så jag vill sälja in 2 Heineken när det var 20 minuter kvar. Fuck. Och jag bara sänkte dem. Jag sänkte första, och jag mådde så fucking illa, jag kommer spy, kommer spy. Och flygvärdinnen och allting, de hade så här spänt fast sig för vi skulle nästan landa. Och jag hade en bärs kvar, sen var det 4 minuter kvar, sänkte den, så vi var på typ 10 050 eller någonting. Men, det är så här, det är skitsvårt att räkna flygplansmaten. Men det kan ha varit mer också. Ja, det kan ha varit mer, det kan ha varit lite mindre. Men i det stora hela, jag käkar fucking mycket. Du vet, jag hade med mig matvåg. Alltså, och vägde allting. Jag hade wifi, satt och räknade med live sen med Google. Det är alltid sjuka grejer. Eller? Nej, men du, det jag inte fattar det. Får man beställa hur mycket man vill när man åker first class? Man får det va? Ja. Ja, förut. Alltså jag bara, har ni någonsin varit med om att hon beställer så mycket? Hon bara, nej, aldrig. Ja, men det var väl fuck. Ja, nej. Det var så mycket mat! Det var så mycket grejer! Du vet såhär, man kan beställa in såhär glassar. Ja. Ändå såhär, typ såhär mini, vad ska man säga, Ben & Jerry glassar, ja, typ sådana. Jag åt 6 såna. What the fuck? Jag åt typ så här 7 efterrätter och 4 wagyu-burgare. Du skulle göra challenge. Ja, jag berättade det. Jag berättade. Beställer du bara massa skit? Nej, jag började med bara beställa massa skit. Sen bara, jag bara, the thing is I'm doing a calorie challenge. My friend bought this ticket and if I make this challenge, I don't have to pay for the ticket. Okej, we'll help you. Jag tänkte ju typ avsluta videon här. Det blir ett avslut. Jag började den hemma hos mig. Och ni hoppar in i taxin. Nu avslutar vi den här. För er som inte hänger med, vi är hemma hos Oliver Forslin. Vi var sen i Dubai, som vi är nu, i mars. Men då bodde han i... Vad fan är det tasen? Det var jävligt länge sedan. Men det var en jävligt fet lägga också. Nu har du bytt till ett hus. Ja, men jag är fan växt upp nu alltså. Ja, det är så. Snart kommer hunden och så. Ja, du har hus, du har bil.
Det är en flickvän. En grej som fattar. Det är bara en hund. Det är bara en hund kvar. Det är hunden kommer där. Då är det kört alltså. Nej men vad fan, nu är vi här. Jag är här några dagar. En video till kommer bli, den kommer bli jävligt nice. Jag säger med om det. Fast den videon kommer komma upp innan här. Så ni har förmodligen sett den. Om ni inte har sett den så får ni kolla. Jag länkar den som slutskärm här typ i beskrivningen. För typ en vecka sedan hade jag för mig att det skulle komma imorgon. Aha. Så jag bokade städer på söndag, jag bara, det är chill, det kommer sådär. Så nu ser det ut som en jävla fucking bombnedslag. Nej, alltså. Fan, det är lugnt, det är typ som mitt rum alltså. Men, vad fan. Det är som är problemet, jag bara fritt med om ett rum innan, nu har jag ett jävla hus i byn. Ja, det är mer jobb, det är mer jobb. Ja. Jag är så jävla lökig. All right, hörni. Så, stort tack för att ni kollade på den här videon. Vi tog oss från Sverige till Dubai. 10 000 kalorier i kaggen. Jag mår fortfarande skitdåligt. Olle, jag måste låna din toa. Rejält alltså. Ja, jag har toa där uppe. Ja, det är bra. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Återigen, jag vet inte om det blev exakt 10K kals. Det kan ha blivit mindre, det kan ha blivit mer. Men saken är så här, jag käkade konstigt. Du vet, den här flygresan, den har aldrig gått så snabbt. Den snabbaste flygresan jag varit med om. Jag kan tänka mig. Jag njöt kanske 10 minuter och hela flygresan. Alltså på riktigt. Så det var inte ens nice. Jag hade lika gärna kunnat sitta i vanligt liksom. Hur som helst, det här var fucking... jag vet inte, på vägen hem du ska fan njuta. För då är det first class också. Ja, då är på vägen hem också. Fan, då är det bara off-cam. Det är bara... jag ska bara må bra. Jag ska bara må bra alltså. Så tack så fan för att ni har kollat hela vägen. Och glöm fan inte att like och prenumerera på den här skiten nu. För det här är fan... Jag mådde fan... Jag mådde pyton. Jag har sökt upp på YouTube. Vad jag har sett... Alltså jag hittar inte någon som gjort det på engelska eller någonting. Nej, jag tror inte det. Man. Så det är... Alltså det är så här massa så här folk som gjort alltså first class videos. Mm. Casey Neistat och allihopa. Exakt. Det är ingen som har fucking käkat 10K så att... Nej, jag kanske är den första som klämde 10K cows i luften. I don't know. Vi säger så i alla fall. Hörrni, ta hand om er. Vi hörs och vi ses. Och tack som fan till Merch Sweden som sponsrar den här videon. Glöm inte att checka in deras Black Friday nu. Den går live nu på fredag vid 12-slaget. Alltså från torsdag till fredag natt. 00:00. Massa rea på skor. Den här tröjan. Massa dunderkläder. Så vill du ha feta dojer. Allt jävla möjligt. Passa på nu. De kör ju som sagt bara en rea en gång om året. Och det är Black Week. Fredag till söndag helt enkelt. Kör hårt. Handla shoppa. Hej på er.